Välkomna till Svea kanal och PM Sverige. Mitt namn är Magnus Stenlund och tyvärr så är jag ensam idag på grund av min kollega Isabella Jarvandis sjukdom. Men vi får klara oss ändå. Huvudrubrikerna är: petrodollarn slut i måndags efter 50 år. Betyder det, tillsammans med sanktioner och repopaket, slutet för dollarn som världens reservvaluta? DI:s rubrik: USA börser till nya rekord efter inflationsskrällen. Så nu är allt toppen igen, eller? Svensk inflation skrällde däremot tvärtom uppåt. Hoppet om junisänkning är därmed borta. Hunter Biden fälld. Vad spelar det för roll för pappa Joe som ligger under mot Trump i samtliga swingstater? Och slutligen, hur mycket kostar kriminaliteten egentligen? Ja, vi börjar som vanligt i Ukraina. Ukraina där man nu gör på Ukrains sida rekordstora förluster vid fronten. Uppges från ryska källor vara över 2000 döda och allvarligt sårade en av dagarna här i veckan. Det här är naturligtvis inte hållbart i längden. Det tror jag i princip alla fattar. Men det betyder inte att man inte fortsätter med de vapenleveranser som nu också ska gå till den Azov-brigad som man då är väl medveten om är, eller har varit i alla fall, nynazistisk. Och det här är någonting som man tidigare inte har gjort, vilket beror på att man har velat undvika att sammankopplas med krigsförbrytelser och tortyr, men naturligtvis också med just stämpeln. Men denna har nu alltså hävts och det görs därför med motivering då att Azov har börjat distansera sig från nynazismen och påpekat då att det är ju egentligen Ryssland som är de verkliga nazisterna. Man har som gott tecken på det tagit bort varghaken hämtad från tyska Waffen-SS ur sitt emblem. Och man har faktiskt också besökt Israel. Se där. Då kan man börja leverera vapen även till dem. Ja, vi kan väl konstatera att det finns alla möjligheter att blunda för olika saker som man inte gillar. Inte minst då att det ukrainska manskapet helt enkelt inte räcker till. Nu har man gjort ännu en fantastisk finansiering och den handlar alltså, eller man ska göra, det handlar om 50 miljarder amerikanska dollar. Och det är naturligtvis USA som har initierat det här, men det är inte minst de stora staterna i EU som ingår i G7, Tyskland, Frankrike och Italien, som nu ska garantera lån till Ukraina. Det här är någonting också då som man påstår sig ha någon form av säkerhet i. Säkerheten i sin tur skulle då bestå i de här frusna ryska tillgångarna. Inte minst då valutareserven som man då la beslag på för i början av kriget. Men det kallas i alla fall kortfattat för repo. Repoakten. Det handlar om att man då ska kunna på olika sätt då lägga beslag på frusna tillgångar i USA och i Västeuropa som är ryska. Och det här har man ju då hållit på med sedan i mitten på förra året, och det har i olika omgångar passerat för att man då ska kunna komma vidare med det här.
trots att det i praktiken är så att man antagligen biter sig själv i rumpan. En hel del av de här frusna tillgångarna består nämligen också av fordringar på de olika stater som nu ska delta i den här stölden. Och de här fordringarna, alltså i form av statspapper, obligationer och så vidare, kan vi lätt föreställa oss att andra länder som har investerat i liknande fordringar kommer dra sig för att göra detta i fortsättningen. Det är naturligtvis i första hand Kina som vi kan tänka oss beröras. Vi ska komma in på Kina lite mer här, men innan dess kan vi gå in på Israel. Här har då en frispråkig representant, kongressman vid namn Thomas Massey, uttalat sig i intervju med Tucker Carlson och berättat, eller avslöjat, hur Israel-lobbyn IPAC är än mer dominerande än vad de flesta kunnat föreställa sig. Det är alltså så att IPAC är den så kallade Israel-lobbyns främsta organisation, och det är en mycket väl beställd organisation med väldigt mycket pengar, och de använder dessa för att faktiskt skaffa varje kongressman ett eget förkläde, kan man väl säga. Den här personen talar om för respektive person hur de ska rösta, och gör de inte det, då blir det som med Massey, att man motarbetas och baktalas för mycket stora summor i olika kampanjer. Massey är trots detta kvar i kongressen, och detta är väl då en smärre sensation. Men han är ett undantag, och att man ändå lägger så mycket pengar på att se till att han inte ska eller skulle ha blivit vald får ses som en, säger han själv, antagligen betydelsen ligger i att sätta exempel. För är det på det viset att någon kan komma undan, så finns ju risken att fler också bestämmer sig för att göra detsamma. Och man ska naturligtvis också se hur långt IPAC är beredd att gå för att på olika sätt avskräckas från detta. Israel har, påstås det, lagt en plan för vapenvila i Gaza. Det här är då någonting som FNs säkerhetsråd har antagit. Men i själva verket är det en amerikansk resolution. Och det finns ingenting alls egentligen som talar för att Israel och Netanyahu skulle tycka att det här är toppen. Tvärtom, det är i praktiken ett erkännande av att Israel har förlorat kriget, skulle man kunna lite kortfattat beskriva det som. Det här har faktiskt till och med SVT upptäckt. Även man säger uttryckligen, även om avtalet har presenterats som ett israeliskt förslag, så är det tydligt att det är USA som drar i trådarna. Det finns väldigt lite som talar för att det skulle bli bättre om nu Benny Gantz, som han heter, Netanyahus störst, ska vi säga, konkurrent om posten, och som tidigare då ingick i Netanyahus egen regering, men som nu har avgått och som beskrivs som ett möjligt alternativ som USA och väst nu vill stötta. Det är mycket svårt att tro att de kommer, i sådana fall, om det nu stämmer, att de kommer få någonting som de förväntar sig, för det här är ju inte en person som är mindre krigisk eller mindre inställd mot att man då ska genomföra det här folkmordet, tvärtom. Jag vill uppmärksamma folk på att det faktiskt existerar en och annan gammal rockstjärna som faktiskt är klarsynt i de här frågorna, och Eric Clapton hör numera
till dem. Enligt Nya Tider så har han uttalat sig i flera medier om detta, och det kan bland annat ha berott på att han har drabbats svårt av vaccinskador som han insåg är just vaccinskador. Därmed sällar han sig till en liten handfull skara där bland annat Roger Waters i Pink Floyd också ingår. I Sverige så är det väl egentligen bara Björn Afzelius som för länge sedan sjöng om Under Sions kalla stjärna. Också uppgift ur Nya Tider. Vi ska fortsätta med USA och Thomas Massie igen. Han har kommenterat bland annat just det faktum att petrodollarn nu har upphört, eller avtalet mellan Saudiarabien och USA om att olja enbart ska kunna säljas i utbyte mot amerikanska dollar. Det mest flagrant intressanta med detta är väl att nyheten helt har förbigått Dagens Industri och så vitt jag vet även Affärsvärlden. Jag har inte sett det här i svensk officiell B-press överhuvudtaget nämnas. Men det är en stor händelse. Det är det särskilt i det läge som det nu inträffar i. Det är så att sanktionerna som har riktats mot Ryssland är en faktor som snarast skyndar på en sån här de-dollarization som man pratar om. Rysk handel svarar idag enligt Massie för 20%, eller dollarhandeln svarar för 20% av all handel som Ryssland har. Och det är då någonting som har sjunkit från 70% för sanktionerna. På motsvarande sätt har handeln sjunkit i övriga BRICS-länder också, och den kommer med all sannolikhet sjunka betydligt mer eftersom man nu planerar nya sanktioner. De här sanktionerna pratar Mercuris om. Det är officiellt riktat mot Ryssland och det beskrivs som så att säga ett andra led där man vänder sig nu mot de som hjälper Ryssland att utföra finansiella betalningar, tjänster. Och där menar man då att varhelst i världen som man upptäcker att någon part ägnar sig åt detta, så ska dessa helt sanktioneras då. Och det är då officiellt alltså Ryssland, men det är ju så att i praktiken så riktar sig de här sanktionerna i själva verket mest mot Kina. Och det gör det därför att man är väl medvetna om att Kina kommer inte lyssna på det här eller ta det här hotet på det sättet att man viker sig. Och så är fallet därför att Kina betraktar Ryssland som och alliansen med Ryssland som strategiskt viktig. Och det betyder alltså att kinesiska banker är de som i första hand lär drabbas av sanktionerna. Det i sin tur lär påskynda den utveckling som vi ser där Kina använder sig av mindre och mindre dollar, precis som Ryssland. Ja, om det innebär att dollarn är slut eller inte på en kort tid eller inte. Det finns som sagt var en hel del som talar för att den stora volatilitet vi ser i guldpriset, som vi ska komma till nedan, den är ett tecken på att dollarn, liksom andra fiatvalutor just nu, står betydligt svagare än vad man vill ge intryck av i affärspressen. Ja, vi ska fortsätta med USA och då är det Hunter Biden vi ska tala om. Han har nu alltså dömts. Det är så att
Han har alltså haft det för olaga vapeninnehav. Och att det är olaga beror på att han har anskaffat vapen i samband med eller att han då har varit narkotikapåverkad och att han inte får vara det enligt den lagstiftning som finns i USA. Det är så att man kan inte använda skjutvapen när man samtidigt är under inflytande av olagliga droger. Och det här är bilder ur den här famösa laptopen som bevisar att Hunter då ägnat sig åt detta. Han står bland annat på en bild näck med nämnda skjutvapen i ungefärlig höjd med könsorganet och fingrar på avtryckaren. Att han är hög på flera andra bilder är väl också då någonting talar för att man då kunde fälla honom. Hur det här påverkar då situationen för pappa Biden, det är ju också intressant att bestämma, att få en uppfattning om. Vi kan konstatera att det här är en dom som på ett sätt talar emot Trump. När Trump uttrycker att pressen behandlar honom och Biden helt olika. Eftersom nu ändå Hunter fälls i domstol. På ett annat sätt så kan man väl konstatera att det här är ju antagligen det sätt man har bestämt sig för att hantera den här skandalen på. Det fanns inte väldigt mycket annat att göra. Skulle man ha valt att, som sagt, på något sätt avskriva den här domen, så skulle det ju se väldigt illa ut och ge Trump rätt helt enkelt. Och att det nog är en väldigt viktig anledning till att man inte låter Hunter komma undan. Sen är det ju så att visserligen står det att Hunter mycket väl skulle kunna få 20 år eller 35 eller vad det var. Men han kan ju också få villkorligt. Och ska vi gissa så lär det väl vara mer åt det hållet. Det är också så att den här domen på alla sätt visar ändå att det finns en mycket uttalad skillnad i behandlingen i rättsprocessen. Precis som Trump påpekar. Det politiska är, som de flesta känner till, en fråga om huruvida Hunter Biden har haft möjlighet att hjälpa sin pappa att få icke helt rumsrena intäkter via sin position i ett bolag i Ukraina, där han med stor sannolikhet fått en styrelsepost just på grund av att han var presidentens son. Detta har man alltså helt hittills undvikit i den här domsprocessen. Ja, sen har vi EU-valet. Det har varit mycket prat i förväg om att det skulle ske en högersväng och att invandringskritiska partier för första gången skulle få inflytande. Det kan vi väl konstatera att det lär inte hända särskilt mycket när det gäller någon form av omsvängning i detta fall. I Tyskland får visserligen Alternativ för Tyskland, AfD, en betydande ökning. Man dubblar sin väljarbas och får 15 mandat i parlamentet. Det här ger dock fortfarande bara strax under 16% och man är då något mer än hälften så stora som CDU-CSU. Att den nuvarande regeringen å andra sidan med socialdemokrater och miljöpartister får betydligt lägre siffror kommer med all sannolikhet egentligen inte betyda särskilt mycket alls. Det är också signifikant att små partier av olika nationer av den här, ska vi kalla det för,
PK och mer etablissemangsfähiga typerna av partier generellt verkar ha klarat sig väldigt väl. Till och med så väl att man kan förvånas över det, eftersom de partier som har haft lite mer töjmål ovanför det här strecket, de har gått ner rätt så kraftigt och landar bara en bit ovanför strecket, medan de som varit väldigt illa ute ser ut att ha klarat sig närmast utan minsta justering. Och vad det beror på kan vi ju alla fundera över, men det är ju fantastiskt hur väl de här sympatirösterna, eller taktikrösterna i sådana fall, skulle ha utfallit. När det gäller de så kallade övriga partierna i Sverige så är det som vanligt nedslående totalt. Den nya folklistan fick 0,57% trots mycket slag på trumman och mycket reklam, får man väl säga, textreklam i B-media. Det hjälpte inte särskilt mycket. Piratpartiet blev näst störst med 0,38% och Alternativ för Sverige backar från 0,46 till 0,35. Medborgarsamling är ännu mindre och MOD ytterligare något mindre. Och sen är det väl inte värt då egentligen nämna någon annan. De här minipartierna är ju alldeles uppenbart otillräckligt stora för att man ska ta sig över spärren. Man skulle kunna diskutera om det då är meningsfullt att ens gå till valurnan. Man skulle kunna beskriva valen i våra så kallade demokratier som slutna kärl, där om man byter parti så är man tvungen mer eller mindre att göra det till ett annat etablerat parti. Då gäller det då väldigt många valfrågor som vi kan konstatera är absolut avgörande. Som till exempel medlemskap i EU. Eller medlemskap i NATO. Det är sådana frågor som det inte finns etablerade partier som ställer sig emot. Det kanske är så att den bästa och riktigaste effekten av att protestera är att faktiskt inte rösta alls. Själv gjorde jag i alla fall, ska jag nämna, ett slag för Klaus Bernpaintner som stod som tredje kandidat på Alternativ Sverige-listan. Högerpopulister, skriver Fria Tider om i en krönika, har aldrig åstadkommit någonting när de väl hamnar i en regering. Och det är ju en väldigt klarsynt iakttagelse. Man har antingen gjort som Meloni och vikit ner sig i offentligt i alla sina kärnfrågor. Eller som Donald Trump som pratar om radikala förändringar utan att göra någonting. Och då är frågan, vad kommer hända i Frankrike? Nu ska man alltså genomföra ett nyval där och med all sannolikhet så kommer Marie Le Pens parti att bli det största och med stor sannolikhet kommer hon också kunna bilda regering. Alldeles säkert är det inte. Det är så att det parti som närmast liknar Moderaterna och därmed låg i en position där ett samarbete med Le Pen hade kunnat möjligen offentliggöras, därför att ledaren av det partiet sade sig vara intresserad av ett sådant samarbete och i praktiken närmast hade kuppat igenom detta mot sina partikollegers vilja och medhåll. Det verkar inte gå vägen och då är frågan, är det bra eller dåligt? Ja, vi får väl se, men det är i alla fall så att tydligen så räcker det i alla fall inte att anpassa sig så mycket åt det hållet som Marie Le Pen har gjort under senare år. Hon säger numera att hon nöjer sig med lite invandring och att prata som Alternativ för Tyskland, AFD, gör, att man bör försöka skicka ut
invandrare mot deras vilja. Det är någonting som hon tar klart avstånd mot. Så det lär inte bli någon stor förändring här i Europa tyvärr när det gäller detta. Men däremot är det möjligt att vi kan se en omsvängning i politiken när det gäller den mer akut överhängande frågan om kriget i Ukraina. Där Macron ju har varit en drivande part för att eskalera olika saker, medan Marine Le Pen har uttalat sig på det motsatta sättet ganska tydligt. Vi har ytterligare ett land där man utlyst nyval, och det är Storbritannien. Här säger i princip allting att Sunak kommer att förlora stort. I opinionsmätningarna så leder Labour kraftigt, över 20%. Det finns ingenting som tyder på att Tories kan hänga kvar vid makten. Det är då så dessutom att den här Sunak har lyckats göra ytterligare en klumpig groda genom att närvara på D-dagen för Normandie. Man firar den händelsen i Frankrike, och han närvarade bara under en viss tid och sen så lämnade han stället i förtid, och det såg inte särskilt bra ut. Återigen, det finns väldigt lite som talar för att det kommer göra någon större förändring i någonting annat än möjligen när det gäller Israelfrågor, där Labour har en mer Israelkritisk syn än vad de konservativa har. Vi har ju också då som sagt var en situation i USA där vi kan se att just som det ser ut nu så ligger Biden under 8,5% i opinionen när det gäller vilka som tycker Biden är bra och vilka som tycker Biden är dålig. Det här kan ju låta som en väldigt stor differens, men som ni vet så är valsystemet i USA fördelat på de olika staterna och de elektorsröster som respektive stat har. Just nu så är det så att Biden ligger under med 312-226 enligt opinionsundersökningarna. Och även det låter ju förvisso som en mycket betryggande vinstmöjlighet då för Trump. Men då ska vi komma ihåg att det är just de här swingstaterna som har någon betydelse egentligen, för de övriga staterna är läget alltid helt avgjort, och där får man ju då regelmässigt alla röster med sig om man vinner, även om det så bara är med en promille. Övertaget här är skenbart på det viset att om man nu börjar titta på swingstaterna så är det den här förhållandet 312 mot 226. Det bygger på att Donald Trump faktiskt leder i samtliga 7 swingstater med varierande marginal. I Wisconsin är den marginalen bara 0,1%. I Michigan är den 0,3% och i Pennsylvania är den 2,3%. Tillsammans svarar de här tre staterna för 44 elektorsröster. Skulle alla tre staterna i fråga byta majoritet och istället rösta för Biden, då blir ställningen faktiskt 268-270 i Bidens favör. Ja, vad ska vi säga om det? Ja, vi kan ju hypotetiskt säga att även med mycket begränsade valfuskinsatser har Biden trots allt möjligheter att vinna. Men det är ju rent hypotetiskt. Vi har också nämnt om att Turkiet förra veckan bestämde sig för att ansöka om inträde i BRICS. Det här är som vanligt väldigt intressant när det gäller Erdogan. För nästa vecka så kommer det då nyheter om att nu är avtalet
på 40 F-16-plan underskrivet. Och det är alltså med USA som detta mycket för Turkiet uppenbarligen mycket återvärda avtal är underskrivet. Dessutom ska man uppgradera 79 existerande flygplan i Turkiets flygvapen. De här flygplanen har varit, som alla känner till, en viktig del i förhandlingarna om Sveriges inträde i NATO. Och vi kan föreställa oss att det måste finnas mycket starka påtryckningsmedel från Turkiet även efter det att Sverige nu har fått eller vunnit inträde. Eftersom det här avtalet alltså skrivits under, så vitt jag förstår, efter det att Turkiet har offentliggjort sin ansökan om inträde i BRICS. Som vi diskuterade förra veckan så är det ganska osannolikt att det här kommer tolereras av USA. Men som det nu ser ut så är en annan möjlig tolkning den att Turkiet har utnyttjat den här möjligheten att istället pressa på ytterligare för att få de här flygplanen, och att det är möjligt att det här avtalet fortfarande hängde löst ända fram till att man så att säga gick ett steg närmare Ryssland och Kina. Och alltså att man kommer att dra tillbaka denna ansökan. Det är ju en möjlighet i alla fall. Vi får se vad som händer. Ska vi gå in på ekonomi och konstatera då att börsen går kräftgång. Kort- och långräntor är fortsatt ner. Dollarn är starkare. Och fram till idag så har även euron varit, har euron däremot varit svagare i förhållande till kronan. Men just nu under fredagen så har såväl dollarn som euron stärkts mot kronan. Kronan har alltså försvagats. Guldet har varit volatilt de senaste dagarna särskilt. Som det ser ut just nu så ligger guldpriset fortfarande på strax över $2,300 per ounce. Den här nyheten enligt vad i alla fall vad Dagens Industri utbrast. Rubriken är USA börser till nya rekord efter inflationsskrällen. Det här ger alltså ett intryck av väldigt stora förändringar, men så är naturligtvis inte fallet. Jag kan konstatera att Felicia Åkerman som har skrivit artikeln är en av deras absolut mest håsande journalister. Det är så att Nasdaq förvisso var upp 1,6% och Dow Jones 1,2%, vilket är ganska mycket. Men någon klang och jubelfest får man väl inte säga att det var. Sen är det så att inflationen i själva verket kom in 0,1% under förväntningarna. Och jämfört med föregående månad så ligger man 0,1 respektive 0,2 under, beroende på vilket mått man använder. Skulle nu den här räntan, eller förlåt, inflationen har visat sig i själva verket legat över den förväntan man haft med 0,1%, så är min gissning att man nog hade sett väldigt små rubriker, och antagligen så hade vi sett ganska små skillnader. Banksektorn, det vill säga de mindre bankerna i USA, vände upp igen efter ett par pressade dagar. Och de här regionala bankerna har alltså stigit med 2,9% efter en svag inledning på veckan. Och det är särskilt då en bank som heter Huntington Bancshares som varit under press, som steg 3,2%. Och det här är också väldigt signifikant. Det är typiskt så att vi fick ju inte veta via Dagens Industri i alla fall att den här pressen hade förelegat förrän den är överstånden. Vi får veta alltså när sektorn repar sig, men ingenting som vi var tvungna att känna till så länge som den pågick.
Och det som är intressant här nu då, det är ju att USA-börsen förvisso fortfarande håller emot, men den svenska börsen har alltså snarare gått ner på den här informationen. Den svenska inflationssiffran har precis kommit in och den låg då. Det var väl snarast en skräll då, skulle man ju kunna uttrycka det som. Men här har vi istället då mer neutrala rubriker som följande: inflationstakten i Sverige låg stilla i maj. Ja, det var väl ungefär det mest positiva man kunde säga. Det är nämligen så att det är en oväntat hög inflation i förhållande till förväntningarna, så ligger man då på 0,3% högre än när det gäller KPIF, som är då det mått som Riksbanken framförallt använder. Jämför man mot föregående månad så steg inflationen med 0,2% och förväntningarna var 0,1% minskning. Skulle man ta bort energi som då har varit just nu under den här månaden en faktor som har sänkt inflationen, ja, då skulle man ha en inflation som steg till 3% i årstakt jämfört med föregående månad som var på 2,9%. Tar man in all form av inflation på det sättet som är kännbar för konsumenten, som naturligtvis också behöver behöver betala för energi, ja, då är det så att då låg inflationen på 3,7% i maj, vilket förvisso är något lägre än föregående månad då den låg på 3,9%, men fortfarande alltså betydligt högre än förväntat. Vi kan nog inte räkna med någon sänkning i närtid av styrräntan. Och det här får då börsen att bli ledsen, och det kan man väl möjligtvis förstå. Samtidigt som vi konstaterar ju att marknadsräntorna ändå sjunker på ganska bred front, och det gäller inte bara Sverige utan även Tyskland och USA. De sjunker både på kortare ränta, det vill säga 2-årsräntan och 10-årsräntan. Och de sjunker faktiskt de sjunker relativt lika för de olika länderna. Men Sverige ligger ju lägst. Okej, då har vi alltså haft ett sådant förhållande ett tag, vilket skulle kunna tänkas förklara varför den svenska kronan står sig så dåligt. För lägre ränta innebär ju att kronan erbjuder sämre investeringsmöjligheter för den som då kan, så byter man kronor mot någon annan valuta där man får bättre avkastning. Nu när då kronan, när vi kan förvänta oss att styrräntorna i Sverige inte kommer kunna sänkas, samtidigt som man fortfarande då har en situation där Sverige har lägre räntor, marknadsräntor, än omgivning, ja, då kanske det är rimligt att kronan ska börja falla igen. Men det mest näraliggande hade väl ändå varit att konstatera att allting ser nu ut som om vi har betydligt längre kvar till en räntesänkning eller styrräntesänkning i Sverige, och att detta borde leda till att kronan stärks snarare än tvärtom. Ja, jag vet inte riktigt hur marknaden reagerar här, men det ser ut som att det är lite bakvänt, och att svenska börsen faller liksom att Europabörserna faller, det skulle naturligtvis kunna bero på att EU-valet har visat eller ger större osäkerhet, men det är väldigt osannolikt att det skulle påverka särskilt mycket. Att det faktiskt ändå faller, och att räntorna ändå faller både på kort och lång sikt, skulle jag istället vilja konstatera att det kan faktiskt vara så, peppar peppar, att marknaden till slut har insett att vi är inne i en lågkonjunktur, och att denna lågkonjunktur dessutom faktiskt
innebär stagflation. Och att vi kommer att få lida av en ganska hög inflation trots att vi har en stagnerad ekonomi. Och denna relativt höga inflation som man kan förvänta sig, den beror inte minst på att man håller på och deglobaliserar världshandeln. Och det är en trend som kommer ta ökad fart i takt med att ytterligare sanktioner läggs till de som redan har lagts på Ryssland och nu börjar påverka Kina. Vi kan se en trend som riskerar att innebära att man så småningom också börjar lägga ytterligare sanktioner även på varuflödet från Kina. Ja, vi ska gå vidare, och det är så att vi har en nyhet också som Nya Tider presenterar, där vi pratar om kostnaden för svensk näringsliv när det gäller den kriminalitet vi har. Och där ligger uppskattningen till minst 100 miljarder kronor per år. Det här är också det stiftelsen Tryggare Sverige som presenterat en rapport, Företagens trygghetsundersökning. Nästan exakt hälften av alla företag har drabbats av någon form av brott under 2022. Det är olika typer av kostnader, och en del av de här kostnader som finns har inte räknats med. Om vi tar till exempel dataintrång och cyberhot, som man då har väldigt svårt att exakt uppskatta. Men av de här 100 miljarderna så är ungefär en tredjedel för brottsförebyggande åtgärder. En femtedel handlar om intäktsbortfall i samband med brottslighet. Och sen de direkta brottsförlusterna, det är 43 miljarder, det är alltså två femtedelar. Ovanpå detta så kan man till detta lägga så kallade dynamiska effekter. Det vill säga, man kan tänka sig att man avstår från planerade investeringar på grund av utsatthet eller oro för brottslighet. Brottsvinsterna för bedrägerier uppskattas till 7,5 miljard kronor 2023. Det är hela 22% högre än föregående år. Anmälningar om bedrägerier har också ökat med 22%. Och de här ökningarna är oerhört stora. Det är oerhört mycket pengar som, när vi dessutom vet att de återinvesteras in i den organiserade brottsligheten, så förstår vi att det här börjar bli en mycket, mycket stor industri. Det är också direkt missvisande, för att inte säga stötande, när Petra Lund framställer det som en stor framgång, när man säger då att tingsrätterna beslutar om återvinning av brottsvinster och har lyckats få fram 51 miljarder 2022. Det här är alltså 0,5 promille av företagens kostnader, direkta kostnader. Och när man då har fått fram de här 51, betyder ju inte heller att de som då har rätt till pengarna faktiskt får dem. Det är upp till fordringsägarna att driva in de här skadestånden, och väldigt ofta så visar det sig att Kronofogdemyndighetens handräckning inte hjälper, eftersom man sällan väljer att betala frivilligt och ofta inte har tillräckligt med utmätningsbara tillgångar som i alla fall går att hitta. Ja, det här är en väldigt tråkig nyhet, eller tråkig att konstatera. Olle Fältén har gjort en sammanfattning av det här som visar att kostnaderna i Sverige för kriminaliteten är mycket stor även när vi räknar bort våldsbrotten. Ja, vem ska vi nu utse till veckans Schwab? Ja, vi skulle ju kunna utse Petra Lund möjligtvis.
Men det kommer fler tillfällen till det. Jag tycker att vi tar Hunter Biden faktiskt. Hans skenheliga lugn inför domen är någonting som jag är rädd för. Beror på att han har redan blivit lovad en form av villkorlig dom. Jag tror att vi kan vara ganska säkra på i alla fall att amerikanska domstolar väljer att på alla sätt avstå från att politisera den här domen på något sätt som skulle vara skadligt för Hunter Bidens far. Joe Biden har sett till att rättssystemet i USA är ett skämt. Och vi får väl se om det kommer någonsin kunna återupprättas. Det beror väldigt mycket på vad som händer i de här, framförallt de här tre svingstaterna. Kom ihåg då vilka det var, Wisconsin, Michigan och Pennsylvania. Skulle det visa sig att det svänger där, ja då har vi 4 år till med Biden. Vi säger tack och adjö för oss idag och vi avslutar som vanligt med och hoppas att ni som följer oss, tryck på följa-knappen. Gillar ni oss så tryck på gilla-knappen och ge oss jättegärna kommentarer. Vi tycker det är spännande och väldigt ofta givande att ta del av vad ni har. Tack för mig.